Vi ska ner till Norrköping nu. Sverigedemokraterna håller sina landsdagar. Kanske lite i motvind. Mm. Ulf Kristoffersson är där. Och Jimmy Åkesson också ser vi. Varsågod Ulf. Ja, precis som du sa, Steffo, det går ju inte så bra för Sverigedemokraterna längre. Moderaterna har kommit på fötter igen och tar tillbaka väljare som man tidigare förlorade till SD. Och Jimmy Åkesson, vad ska du göra åt det? Ja, den här helgen är ju viktig i det avseendet. Här slår vi an riktningen inför kommande val och nästa mandatperiod. Och det är ju det jag tror väljarna efterlyser. Det är att vi kommer bort från den här debatten om spelet, vem tar vem, och istället börjar prata sakpolitik och visioner för Sverige. Men du har själv sagt att Moderaterna nu har kopierat er politik. Vad finns det då för anledning för SD att finnas kvar? Moderaterna har ju åtminstone kopierat våra förslag till stor del när det handlar om retoriken. Däremot om man tittar på vad de faktiskt föreslår, till exempel på migrationsområdet, så vill man ju i princip återgå till den politik och de nivåer på invandringen som rådde under Fredrik Reinfeldts tid. Och det är ju en politik som redan då skapade väldigt stora problem. Många verkar ju tro att segregation och integrationsproblem och sådana saker uppstod hösten 2015. Men så är det ju inte, utan det är ju fenomen som har vuxit i Sverige under lång tid. Men hur kan du säga att Moderaterna vill återgå till den politik som gällde, migrationspolitik som gällde, eller de nivåer som gällde under Fredrik Reinfeldts tid? De har ju, nu diskuterar de med kvotflyktingssystem, och det skulle ju innebära helt andra nivåer än de som var 2015 eller för. Ja, nu var inte Fredrik Reinfeldt statsminister 2015, utan han var ju det före 2014. Och det... Jo, men den politik som gällde då? Ja, alltså de nivåer som gällde under Fredrik Reinfeldts tid handlar om ungefär 30 000 asylsökande om året. Nu säger Moderaterna att man är beredd att ta emot ungefär så många, fast då inom ramen för EUs kvotflyktingssystem, som då i praktiken är asylsökande, fast man söker då asyl till Europa istället och sen så fördelar EU dem. Och 30 000 människor om året, ja, det är ju 5-6 nya Rinkeby varje år. Det är väldigt många människor, plus då att man får anhöriginvandring på det, som gör att det blir en stor invandring och stor belastning på samhället. Det vi behöver göra nu, det är ju snarare att lägga om så att de som inte ska vara här, som har kommit på senare tid, att de återvänder istället för att vi ökar invandringen. Men Moderaterna vill få en fortsatt stor invandring, och det är en stor skillnad mellan oss. I nyheterna så berättar vi om ett förslag som ska diskuteras här. Det handlar om att sätta elektronisk fotboja på alla asylsökande. Det är en motion som föreslår det. Vad tycker du om det? Ja, det var väl ett förslag som Gustav Fridolin till och med var ute med för något år. Ja, då var det inte alla asylsökande, utan det var det de som avvek. Problemet har ju varit att väldigt många avviker. Man behöver göra någonting för att säkerställa att man vet dels vilka som finns i landet och var de finns. Så att när de har prövat så får kanske fått ett avvisningsbeslut, så ska de också kunna avvisas. Sen är det ju praktiskt omöjligt, tror jag, att sätta fotboja på alla, utan man får väl göra någon slags riskvärdering då, att vilka löper störst risk att avvika vid ett utvisningsbeslut. Och sen så får man antingen ta dem i förvar i den möjlighet, i den mån det går, eller så får man övervaka dem på andra sätt. Så det är praktiska skäl som gör att ni säger nej? Framförallt praktiska skäl, skulle jag säga. Jag menar så här, att har man kommit till vårt land som asylsökande, söker asyl men ännu inte har fått ett besked, då är det väldigt viktigt att samhället vet var de befinner sig. Tyvärr är det väldigt många som avviker, och då måste vi på något sätt komma åt det. Du, ni har ju inte bara problem med fallande opinionssiffror, ni har också fyra SD-are i riksdagen som nu är politiska vildar, har hoppat av eller blivit uteslutna. Håller ni på att falla ihop som Ny demokrati gjorde? Nej, det finns en väldig skillnad mellan oss och Ny demokrati när det gäller organisationen, och det är att vi har ju en stabil organisation i grunden, och det kommer ju visa sig under de här dagarna till exempel att partiet är ju ett stabilt parti idag på de flesta håll runt om i landet. Men sen finns det är fortfarande så att vi har dubblat oss i varje val. En del har fått positioner som de kanske egentligen inte skulle ha, fått positioner som de inte var rätt person för, och det är sånt som visar sig efter. Skadar inte det SD? Det är klart att det gör. Sen tror jag att väljarna förstår det här. Väljarna förstår att vi fortfarande är i ett uppbyggnadsskede av partiet. Att vi ständigt måste börja bygga om partiet efter varje val, eftersom vi växer så mycket. Och man förstår också att det handlar om enskilda individer. Att vår politik behövs alldeles oavsett om det är någon i riksdagsgruppen. Kommer Kent Ekeroth också att bli politisk bilder? Det vet inte jag. Nu vet vi inte vad som händer med den dom som tingsrätten fastslog. Om den fastställs av hovrätten eller inte. Så att det får vi ta när det kommer.
Tack för det, Jimmy Åkesson. Vi är inte med mer nu, men vi kommer att nyhetsrapportera härifrån ända till på söndag när Sverigedemokraternas landsdagar är över.